Hej allesammans och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt. Idag så ska vi köra på samma sjö vi körde sist. Men nu kör vi längst ner i sjön som sagt. Vi har flyttat oss från ena viken, kört i mitten och nu kör vi den sista viken. Det är en ganska liten sjö. Så att idag kommer vi köra ismet efter gädda och hoppas på att vi får något lite större än vad vi fått innan. Rickard började med en 100 cm och haft två fäll till efter det som han har bommat. Nyborr har jag köpt också. Det är en skruvdragarborr, en Makita och en borr som jag inte vet vad det är för märke. Det är bra drag i den här. Så att, ja, häng med under dagen så ser vi om vi får några schyssta gäddor. Han säljer ja, jag tar dem, du köper dem. Ser du? Den är liten, va? Såg så ut. Nej. Inte? Är den bra? Det är en jäkel. Så grillmannen. Fin den var. Ganska lång. Ja, lång, lång men smal. Hur många fäll har du? Fyra? Fyra. Och vi andra har noll. Men det är som vanligt. Ja. Bortsäljd mört. Bortsäljd mört. Sälj, det är ju för fan en växt. Ja. Jäkla Rickard. Den där grabben, man kan vara ute med honom och han kan ha liksom 20 fäll medan en annan har 2. Det är helt sjukt. Han, även om man får välja ställen sist liksom så jag har powerbank. Ja, nej, som sagt, han får alltid flest fisk och han får alltid flest fäll. Men alla har väl någon. Kommentera om ni har någon sån polare som alltid får all fisk. Det är galet. Nu fäller du, hörni. Nu fäller du på mig. Ja, inte på mig, men på mitt spö. Vi får se om man har spottat eller om. Eller om han är där. Lite bättre. Alltså, eller bättre, men inte mindre. Låt han bli klar. Ja. En liten. Jag går tillbaka. En liten bebbe. Fick hon. Ja, när är vår tur då? Otålig. Skojar du eller? Kommer. Jag tänkte att jag går in lite på vad jag använder för grejer när jag fiskar. Och spöet jag använder, det är ett Wiggler mediumspö. Det finns medium, soft, hard. Eller soft, medium, hard. De gröna, det är medium. De gula är soft. Och de röda är hard. Och de här tycker jag är lagom aktion i. Och ganska... ja, ganska följsamma. Och då sätter mothuggen bra med dem. Rullen jag använder, det är en Rapala Fatom-rulle. Som är en vertikalrulle egentligen.
Men de funkar jättebra till tidsmetet. Jag fick en till sån här igår och eftersom jag önskat mig det i julklapp. Idag är det juldagen, så det var julafton igår. Så att, jag är riktigt nöjd med den här kombon. Det är otroligt skönt att kunna bara ta ett vevtag och så klickar det till och så är det bara att göra ett mothugg. Så att, och på linan då så har jag en frysplugg som jag häller lite teröd i för att det inte ska frysa igen då. Under den så har jag en vikt, 8 gram. Och sen en liten pärla på bara för att inte skada knuten. Som går då till 2 krokar. Storlek okänt. Jag vet inte riktigt vad det är för storlek. Men det här är en riktigt bra variant. Den här tafsen här då, tafsmaterialet, det är väldigt följsamt så att det blir liksom, det knorrar inte ihop sig. Så det här är föredrag. Jag kan länka det i beskrivningen. Så om ni undrar lite vad det är för utrustning, så lämnar jag länkar till allting i beskrivningen. Dagens döda. Dagens första på död. Dagens döding. Idiot. Jag undrar om det var den stora mörten också. Var det? Nej, den är kanske där. Ja. Jajamän. Fällde det även på mig nu då igen. På ett av spönen som jag inte haft någonting på. Nu ska vi se ifall det går någon lina. Ända och vi har haft väldigt, väldigt segt efter morgontimmarna. Så att vi beslöt oss för att ge upp för idag. Och klockan är typ 2 så att kommer ändå börja mörkna snart. Så. Gillar ni det här klippet så tryck tummen upp och glöm inte att prenumerera på kanalen. Och så slänger jag en länk i beskrivningen på alla produkter som vi använder. Fiskespön och rullarna och lite sådär. Så ses vi i nästa video. Ha det bra allesammans.